Vart är vi på väg? Vi blir fler och fler här i Skåne, men infrastrukturen har inte hängt med. Det är trångt på tågen och på spåren. Och på vägarna, eftersom godset måste åka lastbil när det saknas kapacitet på järnvägen. Men vad händer egentligen i Skåne? Och varför är Skåne viktigt? Jo, vårt strategiska läge här i Öresundsregionen gör att Skåne skulle kunna bli en tillväxtmotor för hela Sverige. Om vi börjar här i Malmö, en stad som lockar många. De senaste 10 åren har Malmö ökat sin folkmängd med 65 000 personer. Och nästan hälften av alla nya jobb som skapas i Skåne, de skapas här i Malmö. Tillsammans med östra Danmark utgör Skåne en arbetsmarknadsregion, Greater Copenhagen. Precis som till exempel Stockholm-Mälardalen. Varje dag reser i genomsnitt 100 000 människor över sundet. Antingen över bron här eller med färja mellan Helsingborg och Helsingör. 100 000 personer, det är nästan lika många som bor i hela Lund. Och Lund, det är också en jätteviktig stad. Här håller man på att bygga 2 forskningsanläggningar som heter ESS och Max 4 och som kommer sysselsätta omkring 700 personer plus tusentals gästforskare varje år. Hit kommer folk pendla från hela regionen. Till exempel härifrån Helsingborg, som också pekas ut som en av regionens tillväxtmotorer. Och det är inte så konstigt, för här finns 15 000 företag och ungefär 7,6 miljoner människor reser till och från Helsingör varje år. Vi ser ju redan idag att den förbättring som vi har fått med Hallandsåstunneln har inneburit att fler nu väljer att ta tåget och pendla till Halmstad till exempel, men också ta tåget från Helsingborg till Stockholm, eftersom det går snabbare helt enkelt. Det är nästan en kvarts förbättrad restid och det får stor påverkan för hur man beter sig. Och naturligtvis så innebär det också att det blir större möjligheter för helsingborgarna att kunna ta ett jobb till exempel i Halmstad. Det är ju inget ovanligt att man är en kvart, 20 minuter, en halvtimme försenade. Och det hänger väl samman med att man ska över Öresundsbron och Malmö och Hässleholm uppåt där. Så att i förlängningen så blir det ju förseningar där borta. Så att ska man till exempel till Kastrup och flyga därifrån, så får det till att man åker några extra tidiga avgångar så att man har marginaler. För man vågar ju inte chansa det allra minsta. Jag tror det är Ikea som skulle vilja köra mer gods. Men man kan inte av ren kapacitetsskäl. Och då möter vi de lastbilarna ju på Riksväg 19 här, Osby och norrut. De skulle varit på järnvägen istället. Så hur funkar det egentligen med vår lokaltrafik? Jo, för trots att vi skåningar har lite svårt att lära oss att man ska stå till höger i rulltrappan och gå till vänster, så fyller de här lila tågen som kallas pågatåg och även Öresundstågen samma funktion som tunnelbanan gör i Stockholm. Skillnaden är att våra tåg är oftare och mer försenade, bland annat på grund av flaskhalsar och underkapacitet på de skånska järnvägarna. Vad skulle infrastruktursatsningar betyda för resten av Sverige och för omvärlden? Eftersom en väldigt stor andel av exporten och importen i Sverige går via Skåne och vi vet idag att vi är en flaskhals, så genom att bygga bort de flaskhalsarna skulle vi kunna få upp godsflödet ytterligare och vi skulle ha säkrare leveranser. Och det är klart att det är bra för tillväxten. Sen ytterligare så vet vi att vi är en region som växer snabbt. Vi behöver fler bostäder och infrastruktur i sig skapar bättre förutsättningar för fart på bostadsbyggandet. Så här finns många olika ingångar. Plus att vi skulle kunna bygga en starkare arbetsmarknadsregion om pendlingen fungerar bättre än idag. Det Skåne behöver för att kunna blomstra är flera satsningar som tillsammans skapar ett effektivt transportsystem. Det krävs att den nya höghastighetsjärnvägen mellan Malmö och Stockholm börjar byggas söderifrån och undanröjer de stora flaskhalsarna. Då kommer restiden halveras och tåget kan konkurrera med flyget på allvar. Det krävs att Västkustbanan får dubbelspår hela vägen för att möjligheterna att pendla ska bli bättre och för att bostadsbyggandet ska ta fart. Skånebanan behöver också få dubbelspår för att restiden ska minska mellan östra och västra Skåne.
En fast förbindelse mellan Helsingborg och Helsingör måste börja byggas så snart som möjligt. Och Malmö och Köpenhamn behöver kopplas ihop ytterligare genom en Öresundsmetro som minskar restiden för pendlarna och avlastar bron. Här händer mycket. Det finns så många människor som åker från Köpenhamn till Malmö och de tar tåget ända till Göteborg. Tycker man ska göra mer här? Ja, absolut. Det måste man. Det finns här så många människor och det behövs faktiskt.